Jag bara kände hur det smällde till i huvudet på min högra sida. Jag insåg ganska snabbt. Jag hade fått en stroke. Det var det enda jag tjatade om egentligen. Att jag var gravid och att de var tvungna att titta. För jag hade heller inte känt honom sparka. Så min tanke var ju att just nu dör jag han i min mage. Sen var det när jag gjorde min första röntgen. Då sparkade han till mig. Den sparken, den kan jag ju känna än idag. Första gången jag träffade Elliot, det var magiskt. Det är extra speciellt när ens barn får barn. Det var ju inte bara ett liv forskningen har bidragit till att rädda, utan det var till och med två liv. Det är verkligen dubbel lycka. Stöd forskningen. Swisha 100 kronor till 90 91 92 7.